välkomna tillsammans med Gråbröderna i Jönköping och Katolsk Horisont. Så vill bokförlaget Katolika ge ett par boktips. Och idag tänkte jag att jag skulle tipsa om tre stycken helgonböcker som jag tycker om. Vi börjar med ett mycket berömt helgon. Padre Pio, genomborrad av Guds kärlek. De flesta av er känner säkert till någorlunda vem Padre Pio är. Det var ju många fascinerande saker som fanns i hans liv. Det var ju en man som i över 50 år bar Kristi sårmärken på sin egen kropp. Som kunde vara på två ställen samtidigt. Som utsöndrade en helighetens doft. Och som kunde läsa människors innersta, se vad som skulle ske i framtiden, bota sjuka med sin förbön. Som hade visioner av Jesus och Maria och demoner och änglar. Man kan tänka att om det här var från medeltiden så skulle man kanske, vissa skulle kanske avfärda det som kryddade helgonberättelser. Att så kan det ju inte ha varit på riktigt. Men det här var ju alltså en man som föddes 1887 och dog 1968. Det finns idag levande människor som träffat honom, sett vad som skedde då. Hans sår är mycket väl dokumenterade av läkarvetenskapen. Och det finns också foton till exempel på den kvinna som den blinda kvinna som återfick synen, som trots att hon tydligt inte har några pupiller kan se. Men det är ju inte bara de här lite spektakulära sakerna som gjorde honom berömd och gjorde honom till ett helgon, utan många människor har i honom sett en andlig ledare. De har sett någon som har lett dem närmare Gud. Och helt enkelt någon som har bett och levt Kristi liv så intensivt att han fick bära Kristi sår på sin egen kropp. Så jag rekommenderar varmt Padre Pio, genomborrad av Guds kärlek. Nästa bok jag ville säga något om, det är Sankta Rita. Sankta Rita, det omöjliga fallens helgon. Och Rita Lotti som hon hette från början. Hon ville redan som ung gå i kloster. Det var hennes dröm. Men mot sin vilja så blev hon bortgift. Och den hon blev bortgift till, Paolo di Fernando. Han var en våldsam och svår man att leva med. Så det följde väldigt tuffa år för henne. Men hon lyckades med åren, med mycket bön och med sin tillgivna trofasta kärlek, få sin man att till slut vända om och börja leva på ett annat sätt. Och det följde alltså några år av äktenskaplig lycka. På det så fick Rita då genomleva några riktigt svåra år som slutar med att hon står ensam utan både son och utan man som änka. Och då tänker hon att nu ska hon söka sig till ett kloster. Hon söker sig till Maria Magdalenas kloster i Rocca Porena. Problemet är ju att när hon försöker komma dit så svarar de där att det är bara jungfrur som släpps in. Inga kvinnor som har erfarenhet av världen så att säga. Men hon ger inte upp. Hon fortsätter och fortsätter och får till slut
mycket oväntad hjälp att komma in i klostret. Och ska inte avslöja för mycket om det. Det får man läsa i boken. Ofta när man ser Sankta Rita i konsten så har hon en törnertagg i pannan. Och den fick hon motta av den korsfäste Kristus själv. Hon kallas, som boken skriver också, de omöjliga fallens helgon. Man brukar be om hennes förbön när man har någonting man vill be om som verkar helt olösligt. Något som är för svårt för att få rätt på. Då ber man Sankta Rita om hjälp. För hon hade ju i sitt eget liv saker som var omöjligt svåra, men som hon klarade av. Sankta Rita alltså. En tredje bok som jag ville säga något om. Det är Det misslyckade helgonet. Eller Helige Rafael Arnaiz Baron. Det misslyckade helgonet. Och det är en väldigt fin bok om... ja, titeln är ju lite... ska vara lite intresseväckande. Hur då misslyckad? Jo, misslyckad rent världsligt kunde man säga att han var misslyckad. Eftersom han var alltså en ung man som kommer från en fin familj. Som var intelligent, humoristisk, musikalisk. Som skulle studera till arkitekt. Som hade en vacker flicka som han skulle förlova sig med. Han hade allting. Han hade allt man kunde önska sig. Och han så att säga slänger bort allt detta för att gå i kloster. Han går in i trappistklostret som är en sträng orden brukar man säga. Där man inte talar. Där de arbetade hårt hela dagarna. Och så fort han har trätt in i klostret i princip så blir han ju svårt sjuk. Han blir så pass sjuk att han får växla mellan att bo hemma i sitt familjehem i perioder och bo i klostret. Han orkar i princip inte leva sitt klosterliv. Så att, men redan som 27-åring så dör han, så pass ung. Och i den här boken då, som både är en biografi och dagboksanteckningar från honom, så kan man följa denna unge man som från tonåren och till 27 års ålder på den korta tiden genomgår en sån förändring och blir en djupt helig man på den tiden. Han valdes också 2009 av påven till ungdomarnas skyddspatron och en förebild för vår tids unga. Kan varmt rekommendera boken Det misslyckade helgonet. Det var dagens treboktips. Tack så mycket. På återseende.